Tja grabbar, välkommen till en video. Och det är knappt någon video, eller ja, det är en video men den är ganska kort faktiskt. Och förlåt för att det är dålig kvalitet på kameran, men jag vill lägga upp videon fort så att då blir tyvärr kvaliteten inte lika bra. Men jag kommer hem från fotbollsläget nu i alla fall. Det har varit alltså nästan det bästa som har hänt mig, helt ärligt alltså. Jag har träffat så många nya vänner och det har varit sjukt roligt. Så att jag tänker bara vara lite snäll mot er och ha en stream på svenska just nu när jag öppnar Pax för 3 miljoner coins. MLS team har precis nu ute, så jag kommer öppna Pax för 3 miljoner coins. Det skulle vara nice om ni kommer att titta. Vi skulle kunna skjuta upp mot en 300, vad heter det, 300 views eller någonting, för det skulle vara riktigt uppskattande. Men det var i alla fall allt. Länk i beskrivningen till streamen. Kom in, häng med. Kolla när jag öppnar Pax och bara chilla. Så att ja, vi ses där.